ska ha julkul idag. Ha lite julkul är bra. Lite av varje hade vi tänkt. Titta in till Staffan och Bengt. Knäpplampa. Du Bengt, vill du kolla ute i hallen om det har gått en propp? Det har gått en propp? Du måste kolla lampan. Ja, men det är det jag just har gjort. Och den är achika, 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 achika. Inte ljud. Propp. Ja, det, ja, ja, tråden är hel. Ja, då kollar jag propparna där. Mm. Se här nu. Den och den. Jo, Staffan! Du hade så rätt så det har gått en propp. Ja, men du, byter du den nu snälla? Ja. Mm. Vi ser, det var den. Så sok i 78. Black blir inte skick. Du, Staffan. Ja. Speak to me. Ja, vad ska jag säga då då? Jag menar, en speak till mig menar jag. Finns i verktygslådan. Ja. Speak. Ett ögonblick där, vad ska du ha en spik till? En spik, jag ska ju fixa, vi har ju inga säkringar, titta. Här, här brukar det ligga säkerreserv, ja, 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 och, du, ja. Och du skulle fixa säkerreserv. Vad ska du ha en spik till? Och jag ska ha en spik till. Jag ska säkra, alltså, har vi inga proppar så får vi göra som förr i tiden. Sätta en spik här och skruva åt så här. Ja, ja, just det. Gör du det så åker du på en proppbänk. Det är fullständigt livsfarligt att köra in spikar där. Du kan ju bränna upp hela kåken. Hör du? Ska du slå en pack så slå på en annan för den där ont. Hör du, Junior. Du ska inte lära en gammal hur man lagar säkrar inte. För dög det med spikar förr i tiden, då duger det nu också. En gammal uv. Ja, uvmakare. Hör du, senior. Ja, så fixa en spik nu och det är fort. Senior. Då måste kanske Junior i alla fall ta fram lite gamla sant och sånt grejer. Och visa en liten demonstration vad som skulle hända. Om du körde med en spik. Löjligt, Staffan. Löjligt. Aha. Onödigt. Aha. Dumt. Aha. Men all right. Okej. Thank you.
Till för att se till så att Staffan, va? Jag råkar veta nu. Vadå? Ja, du ser här. Jag har tagit sönder den här proppen som hade gått nu. Mm. Och du ser den här tunna tråden. Nej, den är så tunn så jag ser den inte. Nej, men vitsen med propp är att den där tunna tråden, den ska gå av innan det blir överhettning på den ledning som proppen är kopplad till. Mm. Förstått? Mm. Och så märker man det då på att här så går det den där lilla röda eller gröna eller vad då, den där lilla, den här. Flupp, säger han, då åker den bort. Och då vet man, nu har det gått en propp, säger man. Och då kan det inte gå igenom en ström. Nej, just det. Ja, just det. Så börja på en liten annan nivå, Staffan, om du ska snacka med mig om det här. Nu ska jag visa dig vad som händer om man skulle använda spik istället, va? Ja, vill du propsa på det så skulle jag kunna titta. Nu ska jag se. Igen, jag tycker det är spik mycket, gör du. Du är bra på spik. Ja, nu. Häva med tröjan först. Ja, just det, ja. Så. Oj, vad stil. Det ruter dig, Taffan. Nu. Ja. Nu ska jag visa dig ungefär. Just nu ser jag att det här är då ledningar som är dragna i ett hus. Ja, just det. Va? Ja. Eller jag ska dra ledningen nu. Här är vägen jag ska dra den. Ja, då tar jag en ledningstråd. Kan jag ta koppar. Koppar, ja. Kan jag börja här. Så, där. Och så, ja, det där är ledningen i kåken då. Ja, det är ledningen. Ja. Vi ser att vi har propparna här. Ja, just sen, va? Ja. Så ska jag dra ut här. Här ska det sitta en propp. Ja, inte den där just. Nej, men jag måste få illustrera så att du förstår hur jag har där, ja. Och så där knipsar du av han, ja. Just det, här ska jag ta in strömmen utifrån sen, va? Ja. Och in i huset. Så fortsätter vi här. Mitt namn är Ström, om det kan vara till någon ledning. Ja, och så sen fortsätter så. Vi det då. Och så. Så, hit. Och så knipsar jag av igen. Här ska jag in. Det här är intressanta kommer in sen. Vad ska du he in där då? Ja, det ska jag få se. Jag ska visa vad som händer lite mer tydligt med en ledning. Tar jag snoran där. Snoran där, så. Ska jag sno med? Det är ganska effektivt att jobba här. Det går så. Fort, ser du. Nu har jag tagit dit allt det där, va? Nu ska du se. Ja, nu ska vi kul att se. Nu lägger jag in, istället för en annan ledning så tar jag här och gjort en blyertspenna, ser du? Ja. Så du får blyertsen, det som är innerst i pennan. Jaha.
Vad ska det vara till? Ja, det får vara ledning istället. Ja, det är bara för att visa vad som händer. Ja, och sen trä runt. Ja, lugn. Gör så här helt enkelt, va? Ja, just det. Att jag vrider fast den här ledningen i en sån här klämma. Krokodilklämma som det kallas för. Ja. Se så att det är kontakt där. Det kan bli... Se, jag kanske har gjort för kort här. Nej, det ska gå bra. Och så en till krokodil där, ja. Mm. Så jag har ordentlig kontakt här. Med klämma. Va? Mm. Vilket jag inte fick just där. Jag måste förlänga lite. Ja, jag tyckte det tog jag väl kort. Ja. Det kan jag göra åt om det. Ja, vad här. Ja, tvinna ihop den där. Ja. Så ska jag sätta på andra klämmer under tiden. Mm. Nu måste jag få kontakt utifrån här. Jag måste ju nu köra in någon ström på det här. Ja, naturligtvis. Då skulle jag haft men du har naturligtvis en strömapparat, så det är bara till att... Så. Ja, du fixar. Så här har en klämma. Men se till nu så att den inte kommer på trät där, för då funkar det inte. Den ska få kontakt just med blyet som bara där, Bengt. Mm. Okej? Okay? Jag förstår det, Staffan. Mm. Trä är en dålig ledare. Mm. Så. Så. Toppen. Någonting sånt där, va? Ja. Det kan jag göra så här så blir det riktigt kontakt. Ja. Då tar jag den här tunna tråden, Bengt. Ja. För att den ska funka som en säkring. Ja, nästan samma tråd som jag visade i början. Ja. Då tar jag och sätter den här. Runt så. Så knipsar jag den. Där. Ah. Så. Kan du ge fast den? Mm. En bit ner på den där två. Då ger jag fast den där. Då ger jag fast den där. Då så knipsar jag lite grövre. En bit här ska du se. Gick det bra? Du vet att jag har lite grann för stora händer, men sånt händer ju. Hur mycket vika av det händer? Jo, också. Och till fötter och till huvudet med för den delen. Ja, men hör du, nu skulle du ju... Ja, så, nu är det en vanlig propp där, ja. Säger vi. Ja. Och så... Nu ska jag ta någonting som liknar en spik i grovlek. Då tar jag en sån här, Bengt. Jag tar en lite större. Det här är en dubbelt så tjock. Ja, den tål alltså mera än de andra, så ska jag få se. Jag hakar fast den där. Och så tar jag tvinnaren runt där. Ja, men ser det. Nu är det. Nu har jag fått ihop hela min platta. Ja, men du menar att alltså, nu har jag liksom kopplat förbi säkringen, va? Mm. Du ska se vad som händer. Det där är alltså proppen, säger vi. Ja. I en propp skulle fungera den övre om det är en spik. Och det är din spik det här då. Mm. Nu ska jag se. Ska jag koppla det till lite ström här. Så. Ja, där. Men, in där. Så, nu. Och så krämar du på då. Nu krämar jag på här. Nu ska du se. Slå på. Och så tar jag och kör igång här ska vi se. Okej? Okay? Nu är det ström på där. Men har du... Nu ska jag se. Nu kör jag upp den i plommon här nästan. Direkt. Ja. Det är någonting i vägen där som jag inte tycker om. Så. Nu ska jag se vad som händer. Ja, vad det tar lite tid, va, för att det ska gå runt lite grann. Ja, jag förstår det. Du får väl kräma på det. Det funkar, ja, jag har gjort det. Det funkar där. Det funkar. Och nu ser jag här, det börjar bli lite varmt här. Ska vi se. Ser du? Ja, jag ser. Det börjar ryka. Oj, det börjar brinna. Va? Men det är ju det som är vitsen med propparna alltså. Blir det överhettning i en ledning, då börjar kan ju koken brinna upp. Just det. Och varför? Jo, därför att det blir varmt inifrån, som här nu ska jag få se. Ja. Vad som händer om du drar en ledning i en kåk bland guldfiber och annat isoleringsmaterial och trä. Ja. Då händer, titta, det börjar kanske bubbla. Lite takfyllning och sånt där. Det blir varmt inifrån. Usch. Ser du? Somewhere over the rainbow. Ja, ja. Han kom på det, vet du det? Alltså skrev han. Han sa, då kom han inte på sticket, vet du. Och så hörde en ambulans ute. Och sånt. Så. Ja, nu höll den där under också, för att det behövdes inte så mycket. Det är alltså en säkert som tål så mycket. Shit. Oj. Men så kan jag tro att ospäck var det. Men du, den här undersäkringen, den ska ju... Ja, den är också lite för kraftig tydligen. Ja. Du ser, va? Vilken rökutveckling.
Ja, jag kände inte så mycket olägenhet av det här. Röken var åt rätt håll. Nu fattar du va? Ja, då, så nu kan du gå och skaffa en säkring. Jag? Ja. Men du kan gå och skaffa en säkring. Ja, men jag skojar. Du förstår att när jag snackade om spik, det var ju därför att vi hade ju ingen säkring. Va? Och vad ska man ta till när man inte har någon säkring? Ja, just det. Men nu går du och skaffa en säkring. Så att då är ju problemet. Det där, sådär Bengt, sådär. Ja. Varför kan inte du gå hem och skaffa en säkring? Ja, hur ska jag varför var trasigt? Ja, men du, det var ju säkringen som hörde till strömkretsen på lampan. Skynda hämta säkringen innan hela kåken brinner upp nu. Nu går jag och tittar på tv, för den säkringen är hel. Ja, det där Bengt, det där säger du bara därför att, jag kunde visa nu att det hade fel, att det var farligt med en spik va? Det är därför. Du är långsint då. Oj. Ja, det är gamen och ormen. Huset vid Blommonån. Du igen? Ja, just det. Det här, du förstår Bengt, det här är tredje boken i en lång rad serie böcker om en nybyggarfamilj i Amerika på 1890-talet. Mm. Och de håller på att flytta västerut längre in i landet. Och det finns 9 böcker om den här familjen. Och det här är tredje? Ja, det här är tredje boken. I den första, förstår du, så bor de i ett hus i den stora skogen. Och i den andra så har de flyttat lite längre västerut och då bor de på prärien. Och i den här tredje boken så bor de i huset vid Plommonån. Mm. Och de bor, förstår du, de bor i en liten jordkula. Mm, som kaniner då, eller räv och så. Ja, de har aldrig bott i en jordkula förut. Och det är en sån där fin och prydlig liten jordkula som har grävts in i en kulle. En kulle? Mm, och på kullens tak. Ja, högst upp på kullen, det är ju taket på deras hus. Mm. Och där växer det blommor och gräs. vänta, nu ska du få höra, förstår du. En dag när flickorna ska fösa in korna och oxen i stallet, så rusar den där oxen som heter Pete. Han... Pete, som är Peter Palt då? Nej. Nej, det är ett amerikanskt namn. Det stavas Peter, men det uttalas Pete. Peter Palt. Nej, som är Pete. Nej, skojar. Nej, men du, hur gick det då när de skulle jaga in den där oxen istället? Jo, då förstår du. Då rusar den här oxen Pete. Han rusar rakt upp på taket. Nej. Han fattar inte att det är taket på flickornas hus, förstår du? Ja, det går sen då. Ja, jag får läsa om i boken. Ja, men du, det här påminner nästan som i Lappland förr i tiden när det fanns nybyggare där. De hade ju sådär lite torftigt också med kor och getter som gick omkring huset. Och... Ja, men det har du ju rätt i. Och du förstår, i de här böckerna så får man följa flickorna då på deras äventyrliga liv tillsammans med mamman och pappan. De har såna här härliga sommardagar och snöstormar. Vilda djur. Och många andra svårigheter som de har på sina färder västerut på den amerikanska kontinenten. Läs den, Bengt. Läs den. Huset vid Plommonån. Huset vid Plommonån. Hur man skriver den då? Laura Ingalls Wilder. Laura Ingalls Wilder? Ja, men nu måste jag kila. Du får hälsa till Staffan Ponken. Ja, men du måste göra det. Jag menar, kan inte du och jag ha det här liksom för oss själva för att... Det är så svårt att förklara det här. Nej, men vad då förklara? Ja, men du förstår, alltså här kommer du in va? Eller dyker upp var som helst och så kommer du med en bok till mig och sen läs den här Bengt, du får den här utav mig och sen sticker du iväg och sen kommer Staffan och säger vad sitter du med för en bok sen? Ja, det är en bok sen. Ja, vem har du fått den här boken av då? Ja, det jag har fått den av en som kom och gav mig den då. Ja, men du säger behöver... han tror jag att det är knäppt. Ja, men du behöver inte förklara Bengt. Behöver jag inte? Nej, du bara hälsade honom. Tack ska du ha. Ja. Ja, men då gör jag det då. Då hälsar jag. Hej då. Hej då. Vilken glans. Vilken glans. Staffan.
Nej, men du och jag har ju varit kompisar länge. Vi har ju bott ihop här länge, men nu måste jag... Du talar med dig, vadå? Ja, hon har varit här igen nu. Vem? Boktanten. Ja, jag ser på det, men det är svär. Jag pekar. Peka, vadå peka? Ja, vad pekar du? Du väntar, ska du höra. Ja. Nu ringde du inte ens på, utan... När jag, ringde du inte på? Nej. Gick hon bara rätt in? Ja, men vänta ska höra. Jag satt och såg en film på tv. Ja. Och så har jag sett den färdigt bakom soffan, vet du. Fronk, och så boken splonk framför mig. Huset vid plommen. Ja, huset vid plommen. Här ska du läsa, lilla Benke, säger hon. Och så börjar hon berätta då. Det var ganska intressant. Handlade om nybyggare och en sån där tjur som hette Peter eller Peter stavas det. Och så en var, tjur? Ja. Och det fanns 9 böcker i serien. Här var den tredje, och den här måste du läsa, Bengt, sa hon. Och den här var så. Och det verkar ju intressant. Och, var det där tredje boken av 9? Ja. Då kommer de väl igen 8 gånger till då? Tror du det? Ja, jag vet inte. Ja, men jag menar... Och så då bodde de i en jordkula, sa hon. Det verkar en pysig bok, så den här det, tror jag. Ja, just det. Här tror jag ska läsa. Oxen här som kommer. På ganska, taket, va? Ja. Och en oxe på taket, det var ett roligt avsnitt. Ja, berätta om det. Ja. Ja, men du, Staffan, det är sanning. Det sitter här, va? Ja, berätta om det, ja, men det... Hälsar hon? Ja, hon hälsar. Till mig? Lilla Staffan-punken hälsar. Lilla Staffan. Ja, men vad kallar hon med det för? Ja. Hälsa till Staffan och son, och Bänkepojken kallade hon mig, och precis som, ja, precis som vi hade känt varandra i hela livet. Mm. Inte än då. Nej, men det är sanning, ja, Staffan. Ja, det är sant, naturligtvis. Och jag sa åt henne så här, kan inte jag få slippa, kan inte vi få ha det här mellan... Nej, jag skulle snacka med dig, för hon ville att både du och jag skulle läsa boken. Just det. Jo, men det är klart, ja, men det är alldeles naturligt att det dyker upp en tant när man sitter och... Titta på tv, så dyker upp en tant och börjar snacka om böcker och ger bort böcker så där. Varför skulle jag inte tro det? Det händer varje dag, händer alla människor hela tiden. Ja, det är bra. Det bara poppar upp tanter överallt. Ja, men det är sant. Du ska väl se. Jag menar det. Ja, i alla fall. Det är så. Du borde gå till din tantläkare. Och tala med honom om hallucinationer. Vad är det du håller på med egentligen? Sitta och gnor och gnor och putsar. Vad är det för någonting då? Det är min fina fågelbur. Jag måste ju hålla den snygg. Ja, just så det. Fågeln ska trivas. Hemskt stilig bur har du. Hemskt stilig fågel också. Det verkar vara konstgjord. Den här? En av sån där lurfågel, ska jag tro. Nej. Detta är en sångfågel. Mm. Ja, det är en verkligt stilig bur och stilig fågel, men... Eller är det med så är det sångfågel? Sångfågel, ja. Ja, så sjunga det. Hur ska du få det till att sjunga? Han är ju uppstoppad. Så här. Jaha. Ser du? Får du höra då? Du. Fågel med fjädrar. Nu ska vi se. Oj, den här fågeln kommer att gå långt. Ja, oh. Får jag höra då? Ja, jag ska ju först. Så. Nu. Ja. Nu så ska jag se om vi hittar spaken här. Va? Vicka på stjärten och... Är det bara här spaken? Och så? Ja. Om man... Det är en schweizisk fågel det här. Jaha, det är ost och hål i det. Sjunger han på schweiziska? Nej. Sen kan man häva spak i mitten. Ja, det här var kul. Vad har du? Jag kan inte vissla själv, vet du, så då har jag den här istället. Ja, vänta, om jag stoppar den på ett mellanläge. Så här, då tror jag att man kan få den att komma loss ibland bara. Det är som den gör en paus. Och sen verkar det som att, då behöver man inte röra det. Titta! Stannar av ett tag. Men du, vilken toppen grej. Då kan man sitta och snacka, så kan det verka som att den lever alldeles för sig själv. Varför tar du? För just när du sitter och pratar så här. Ja, då rätt som det. Då börjar jag sjunga. Men det där är väl dyrbara, du? Det här. Men. Du ser det, Bengt. Om du hänger ihop med mig, då får du höra mycket intressanta fågelläten. Och du har pippi på fåglar nu, Staffan. Ja, jag gillar fåglar. Och jag bara hänger med, ja. Mm. Tänk så många gånger jag var ute i naturen med dig. En gång. Även minst 20. Om jag då någon gång har fått hört hälften så mycket fågelsång som jag har fått göra nu, då skulle jag vara mer än belåten, Staffan.
kanske måste ta bort fodralet, hörru du. Från kik. Ah, nu såg jag bättre, hörru du. Vad säger du? Inga fåglar alls. Inga alls? Nej. Vad konstigt. Staffan, det är ju fel säsong. Fågelskådning på vintern. Ja, det går mycket bra. Det är mycket tystare i naturen. Har du egentligen inhämtat dina kunskaper om fåglar? Jag har deltagit i Trana med TV. Aha. Du då? Jag? Ja. Jag fick min storkekorpen, Staffan. Ja, då kan du kanske säga vad det är jag ser nu, för jag ser nämligen en hökuggla. Hökuggla? Ja, hö, det vet man ju vad det är, men kuggla, vad är det för någonting? Det vet du inte det. Nej. Kan du titta efter din bra fågelbok? Jag har en ryggsäcken. Ryggsäcken? Jag har här en ryggsäcken, ja. Ja, men du Staffan, titta Staffan. Ja, jag tittar. Men vad mycket grej, vad mycket fåglar. Här ser man fåglar. Ja. Titta. Där har vi en liten hackspett. Liten tack ska du ha. Spett. Det sätter jag där. Hackspett, liten hackspett. Titta där. Och det här? Det är en korp. Korp. Lägger jag där. Här? Ja, nu kommer hans majestät konungen och Silvia. Precis, eller? Vad är det? Silvia? Ja, du kom. Konungen och Silvia. Nej, det är en domherre. Det är domhona, är det? Domherre. Här är lite fågelmat, ser jag. Ja, örngott. Tack ska du ha. Örngott. Kan vara bra att ha. Och här. Jag lägger den i hörnet här, du. Ja, det är bra. Här inne under, ja. Örnmat, ja. Och där. Det är en korsnäbb. Korsnäbb? Nej, det är en tallbit. Den sitter på en albit. Det här, så var det. Då? Det här, titta. Ja, vad är det här då? Brödhakesångare, ta fan. Ja, brödhakesångare lägger bredvid tallbiten där. Ja, och här. Titta, stilig. Ja, det är en korsnäbb. Titta vad det här. Ja, det är korsnäbben, ja. Korsnäbben. Ja. Och här. Kors. Jösse namn. Här. Ja, brödhakesångare till. En vetelängd till. Och här, ja, det är en vetelängd. Staffan, jag lägger den bredvid den här brödhakesångaren. Vad har du egentligen alla dina fåglar när du inte har dem i den här ryggsäcken? Då har jag dem i ett valv på spärrbanken. Jaha. Mycket bra, rekommenderat. Ja, just det, ja. Ja. Apropå holk, har du sett de här nykonstruerade holkarna de har kommit med? Hur ser de ut? Två rum. Två rum? Och gök. Jaha, och två våningar då kanske? Och två våningar. Vet du varför man har två rum? Nej. Andrum och gästrum. Jaha. Ja. Ja, vem bor i övre våningen då? Det gör Sädesärland och Morkullan och deras nio bäcka söner. Jaha, de gör det. Ja, trivs de och bra. Ja, de trivs ganska bra. De är väl lite missnöjda med hembetäten, heter Gärd. Jaha. Har ganska mycket herrbesök. Jaså. Det blir så mycket spring i trappen. Jaha. Det blir mycket Gärdsmyg. Blir det, ja. Jaha. Gås för mycket i trappen, yes, förstås. Yes, sir. That's my baby. No, sir. I say baby. Du. Apropå sjöfåglar, vet du att de har djupfrysta små sjöfåglar nu i varuhusna? Nej, det menar jag inte. Ligger det packet om 10 och 10. Fasilt pris och olika smaker. Förstår du? Vanilj, jordgubba, apelsin och tre smak och grejer. Mm. Men vad är det för sorts sjöfåglar då? Trutar. Trutar? Glastrutar. Glastrutar, jaha du. Men hör du Staffan? Ja. Har du någon telefon på dig förresten? Ja, det kan hända i show. Vad ska du ha den till? Vill du ha en telefon? Håll på ringmärkan, förstår du? Ah. Ja. Mitt uppe i säsongen nu, förstår du. Nu är vi på utlandet, förstår du. Lång distans. Lång distans. Ja, vart ringde du då? Nu börjar ring. Nu börjar nog ring. Han gör det, ja. Hörde du? Hörde du, Staffan? Det måste vara en talande fågel du ringer till. Ja. En taljoxe. Nej, ingen taljoxe. Ingen taljoxe. Nej, inga lurfåglar. Inga lurfåglar. Här ska du höra. Ta fan. Hör du? Fröken Uv. Ah. Fröken Uv. Who am I speaking to, please? Jag lägger på dig. En riktig liten lurfågel. Ja, det kan man gott säga. Ja. Ja, titta ner i byn, titta där nere vid skolan. De håller på att spela fotboll i snön, pojkarna där. Ja, du är typisk. Alltså, vad ska vi titta på? Ska vi titta på skolbarn eller ska vi titta på fåglar? Ja, men de spelar ju på trasten. Ska vi titta på småbarn eller fåglar? De spelar ju på trasten. Jag tycker det ser ut som troligen att de ska holka från skolan, ja. Titta, oj vilken passning. Oj. Titta på bli mål där du. Nej, ni missade jag. Och de missade, de är tillbaka igen. Och det var höna från hägen. Nu kollar jag läget här. Han går ut och lägger upp bollen att han satt där. Och där slår han till och det går tupp i luften. Bro, broiler! Men du, Bengt! Bengt!
Eller? Ja, men du, vad ska jag göra med den här då? Den kan du slänga dig. Ja, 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 ja. Tuppen gott, då. Verkligen tuppen. Den, ja. Nu ska det smaka gott med mat, Staffan. Ja, snart färdigt. Vilken härlig doft. Det är bacon. Ja, bacon och ägg. Ja. Så. Men skydda dig, Staffan. Jag är hungrig. Hur vill du ha ägget ditt då? Det ska vara svenskstekt och så gulan ska vara hel. Hel? Ja. Så. Då ska jag se om jag kan rädda den här. Finns det något sånt? Ja, det ska jag se. Så är jag hemskt tacksam. Just det, så där ja. Den är hel, den är trasig och så har jag gjort ett reservägg. Ja, då får jag den där va? Ja, då tar jag den här. Ja. Trasig gula. Ja, och jag den där hela. Ja, men titta där. Ja, ja, ja. Akka, akka. Ja, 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 ja. Så. Vad har du ost? Jaha, det är du som har osthyven. Ja. Därför jag söker alla skåp efter osthyven och så. Välsmakande väderstreck. Ja. Ost. till stekspade. Jo, därför att stekspaden har en tårtspade. Vad ska vi ha till osten då? Det är smörgås, hade jag tänkt. Ja, men jag menar att jag skära osten. Ja, men det kan vi skära med. Ja, okej. Ja, huvudsaken får jag äta, Staffan. Ja. Och så... Pärerna. Ja, potatisen, den tar jag. Ja, just det. Ja, ja, då är det klart. Ja, bra. Du, Bengt. Du kanske inte skulle duka bara för två just idag. Nej, men sluta surra nu. Två, det är ju bara du och jag. Ja, det är bara du och jag egentligen. Men försök förklara det för honom där. Jag försöker förklara, vad ska jag behöva förklara för honom? Alltså, nu sitter han vid bordet, Staffan. Rör han inte, du. Gå sådär. Oj, vilken jätte. Va? Och det här har du skaffat i huset. Jag menar, ja. Det kan ju vara att bara att han är i huset, men att han ska sitta med oss vid bordet nu också, va? Ja, men ja, Bengt, nu ska du inte överdriva. Nu ska du inte överdriva i alla fall. Nej, nu ska jag inte överdriva. Nej, för det... om jag nu har drivit upp en kökskaktus här, va? Visserligen vart han lite stor, men ändå. Ja, men för att, när vi har den andra gula blomman. Det tycker du alldeles all right. Det tycker du inte är något fel. Eller hur? Ja, men det är ju skillnad på växt och växt, va? Ja. Det här är ju en liten... söt och stilig krukväxt och det här är ju en missväxt. Ja. Det är ju ett monster som har blivit... Fan, lite bacon. Ja, du Bengt, jag tror att jag är med i... Tog du mitt ägg nu? Nej, lite kvar över. Jag är med i trädgårdssällskapet, du. Ja, just det. Och jag tror att med den här blomman så skulle jag kunna vinna en medalj. Ja, just det. Så att den har blivit så stor. Medalj, ja. Jag håller rätt i. Medalj ska du ha. Mycket medalj. Det vill säga... Stryk! Ja, just det. Hörru du, Bengt, du överdriver. Ja, du har väl vattnat ordentligt nu så att han inte ger sig... Vatten! Ta inte om vatten! Han tar om vatten! Det var inte jag, han! Det ska inte! Jag är en kaktus! Han är en kaktus! Jag tar inte vatten! Nej, jag går på mjölk! På mjölk! Bara! Det är en mjölkört! Oj! Just! Och det här också! Var är det? Vilka små... Köttet! Han tog din mat, Bengt! Den hungriga kärnan! Ja, det var roligt! Nu tog han din mat, då. Just det, han gjorde det. Jag får potatis lite grann. Man får acceptera liksom att... Du vet att han håller på att fröa just det. Han har fröstängel där. Han ska föröka sig. Jag tror det var smaklökarna, ja. Nej då. Han ska bli fler. Det ska bli små frön av det där. Jo, sen ska bli fler sådana här. Ja, det ska bli det. Då kan vi ge bort dem. Ja, men Staffan, vi ger bort den här. Ja, men det här går ju bara inte. Det måste du begripa. Det går ju inte på det här viset. Alltså, det vi ska... Ska vi sälta ihjäl vi då? Ska vi... Hör, du blir nöjd. Hör. Va, titta. Ja. Var det gott? Man får ju bladlöst på sig, lite bladlöst. Ja, grisligt gott. Man kanske skulle kunna ta sig en liten macka själv och kanske som man... Det var ensidigt! Ensidigt! Ensidigt. Blodlår, har du det? Nej, men jag hoppar ganska bra. Hoppa ut efter en korv! En korv? En korv, jag vet inte. Var det gott? Här är lite grejer också. Mina kompisar!
Aj, Bengt. Från brandskolan! I Hackos! Vad har du? Ni ser nervösa ut, pojkar. Jag klappar inte. Ta hand om mina kompisar! Ja, Bengt. Korven. Du Bengt, lite mjölk och lite ost. Oj. Kom ner i skinnet. Du Bengt, kan jag få prata med dig lite grann i avskildhet? Om vi låter han vara. Vi låter han vara helt enkelt, och äta i fred. Så går vi ut i ett annat rum. Oj. Ja, och då om vi måste alla åt det här. Ja, om du vet. Och vi går ut i ett annat rum och så kommer vi. Och vi går ut i ett annat rum och ser på en film. Du, vi ser på en film, Bengt. Och när vi kommer tillbaka kanske han är borta. En film. Ja. Vi ser på den damen med hunden. Damen med hunden. Ja, eller som man säger i skolan, matte med tid. Ja, just det. Så där. Oj. Du Bengt, är han kvar där ute, den där växten? Nej, den brinner. Växten? Vad vackert. Vad ljust det vart. Nu har du stuckit iväg. Går förbi kylskåpet och tog lite fläskkotletter och lite oxfilé. Såg du han tog det? Ja, vet du vad han såg? Det? Nej, nu tar vi oss en förfriskning på det här, Staffan. Vad har du gjort? Vad är det för något? Ja, det är saft. Saft? Hallonsaft. Vill du ha lite? Ja. Ser mer ut som kaktusvin det där. Har du fått det? Växten kanske? Nej. Hej, häll upp då. Ja, häll upp då. Jag ska inte ha det på en gång. Jag ska ju köra tricks. Ja, det är god saft. Ja. Nu ska jag se. Nu ska jag försöka tända det här ljuset. Jag släcker det ljuset. Ja, men vi tar sin slurk. Nej, ja, ta du med. Jag ska försöka tända det här ljuset. Jag ska släcka ljuset. Ja. Så ska jag försöka tända ljuset igen bara på röken. Vad är det för? Alltså jag ska tända på röken. Ja, just det. Så du tror att det går att tända röken, ja. Ja, ska vi se. Ja, du kan göra ett försök. Mm. Jag tänder först tändstickan. Så. Jag blåser till ljuset. Ja. Där. Nästa ljus, ska jag prova med. Ja, och tänder på röken då? Se. Jag har det sett. Man ska låta ljuset brinna ett tag så det ska fungera. Ja. Och det är röken som är så varm så den leder värmen ner till. Så det blir som en sorts gas då? Mm, det kanske man kan säga. Jag försöker till här. Ja. Tredje ljuset. Ja, men släck det så man ser det riktigt. Släck det så. Ja, så man ser att det är släck. Se. Alla! Hopp! Alla! Nej, du hade ju ingen tändsticka. Nej, ja, du såg. Ja, men du försökte på den där. Skynda dig. Skynda dig? Nej, men du är för sent. Ja, du menar på den där? Nej, det är för sent. Nej, det är för sent. Ja, vi kör sist också. Ja. Ser du? Det hittar på det. Ja. Och nu. Nej, nu tar jag. Man är van vid eld, vet du? Man är van att vara elden. Har du kuvert? Ja. Nej, tyvärr. Nu. Tyvärr inget kuvert. Nej, det förstod jag. Fort, vatten. Här. Nej, inte i mitt glas. Nej, där får du försöka veta. Då ska vi se. Hellre ska vi se. Så här. Ska ta lite bomull här. Vad ska vi ta? Ja, jag tar den där. Fort. Toppen skett. Men du såg det, Staffan. Man måste få på sådana där kallt, vet du. Kallt fort efteråt. Ja, men du, Staffan. Annars får det blåsa. Du, såg du vad konstigt det bomull? Vadå? Såg du? Vad det ser gå åt sig, liksom. Ja. Du som har snackat så mycket om det där Archimedes och hans princip, va? Det är snacka om, ja, att om man sänker ner en kropp i vatten så undertränger kroppen lika mycket vatten så att det stiger. Jo, du har ju sagt om man badar i badkaret, va? Ja.
Så då, det är därför vattnet stiger i badkaret när man lägger sig där, va? Men titta här, titta, va? Det var ju kul, ser du? Du kan inte, du kan, ja. Ja, men titta här vilken kropp du har. Ja. Ser du? Titta här vilken kropp. Ja. Och nu tar jag denna kropp och nedsänker den här. Och titta, vad som händer. Ingenting, det får inte en droppe vatten över kanten, va? Titta. Nu råkar det ju vara sådär att det där är inte bomull, det där är snö från granen. Minns du det när vi klädde den? Snö. Lägg ut snö nu där, snö. Ja, bomull sa vi. Vi skulle låtsas att det var snö. Ja. Fast vi sa att det var bomull. Det är ganska lätt att förklara. Ja, titta, titta vilken kropp alltså, va? Och nu ska ju den här undantränga tycker jag. Varför gör du det? Förklara det du, Archimedes Ling. Med din Archimedes princip. Alltså va? Av princip så motsäger jag inte dig, men nu alltså, gör jag det. Den här bomullen, den är så fluffig. Den är så fluffig va? Så det finns en massa lufthål. Det finns en massa plats för vattnet. Och vattnet är inte heller alldeles tätt, utan vattnet innehåller också luft. Så att det får plats en massa vatten i bomullen innan bomullen börjar trycka på och kräva mer utrymme, förstår du? En massa massa. En massa massa, ja. Om du tar ett finger va? Ta ett spetsigt pekfinger som mitt va? Som kan genomborra en människa. Om man trycker, om man tittar då, om man trycker med en lite tätare kropp så här va? Då ser du att då stiger det va? Ta ett snyggt som mitt då. Eller två, ser du? Eller tre. Här tar men du man får trycka här snyggt. Ja, där ser du. Det ser, så att det stämmer. Men Archimedes ser du. Den ser du. Nu sabbar du min sabbar. Ja, nu byter vi glas. Ta du ditt, ta du det glaset så tar jag det här. Du, Bengt. Blablabla. Archimedes princip gäller fortfarande. Det här är Archimedes slår tillbaka. Nu ska man se på Archimedes. Om man skulle göra som Archimedes. Ska du ut och åka aktersnurra? Jag ska ta med ett bad. Utan ditt badsalt. Ja, men det kan väl vara bra.